Vi ska nu intervjua Magnus och Levi om krigen under 1939 till 1944. När är ni född? Jag är född på 29. Ja, jag var 1918. Varifrån fick man maten under den tiden? Nå, sedan vi haft ju kunderna och hemma nu, så fick jag största delen därifrån. Ja, när vi fick ju front nu, för jag var i kriget. Ja. Jag vet inte när kriget. Ja. Hur var maten under den tiden? Ja, gick bra. Ja, det var det då. Ibland var det bättre och ibland var det sämre. Ja. Varifrån fick man kläder under den tiden? Ja, nå. Jag vet inte, jag har haft ju... Kläder var ju på kort och hade in, så de fick... Aha, ja. Så de fick ju kuponger och så fick de ett köp för det då, som de fick. Ja, det var ju klädkuponger som man fick. Ja. Sände man mat och kläder till fronten? Ja, gjorde det. Nå lite gjorde jag nog, men... Några strumpor har tagit i sig. Ja, då, jag har haft det. Hur många från samma familj kunde vara ute i kriget på samma gång? Jag har fem bröder som var ute. Ja, vi var tre pojkar som var ute. Hur unga var pojkarna som skickades ut i kriget? Ja, det var skolan 18 år. Ja, det kan hända. Var det 18 år? Var det 18 år var väl de yngsta som var ute. Ungefär. Hur många stupade i kriget från kackor och sämskar? Ja, jag vet inte hur många det var heller, så att jag räknade med. Det kunde ha varit många, inte 4-5. Fyra åtminstone är det väl nog. Ja. Kalle och Valdi och Gidi och Eskel, så är det 4. Ja, det vet jag nog fler inte. Fyra var det väl. Vem köpte männens arbete under kriget? Det var kvinnfolk. Ja, kvinnfolk jag till som var änger. Till som var hem. Då jag gick, kom från skolan fick jag börja på testen. Och... På vilket sätt hade man kontakt med soldaterna? Ja, genom att skriva brev. Brev. Ja. Hur påverkade kriget det dagliga livet? Ja, vad ska jag svara på det? Ja, no, jag vet inte. Det var ju bara mer stress och mer arbete. Ja, det påverkar ju på något annat vis. Det var ju bara mer arbete för det som var hemma. Ja. Karra var ju i fronten och tog till kvinnorna och pojkar till hemma. Jag har haft en syster och de äldre syster min, så de får till stan med en kodoledande som de skulle ha på tåget. De måste ut kriget. De skulle ha det. Det var långa väg de gav från Kakustia. De måste ha levererat djuret och så de fick slakt. Ja, och höj och skulle de ha. Som får till staten då. Så det var ju visst då hur mycket det skulle, hur mycket det skulle lägga från vad går. Ja. Samma sak var det ju med veden då som de måste sälja veden. Ja, det var då. Så strax efter kriget så fick jag fara med till stan och med vedalas. Så vi måste sälja och leverera till stan. Så det var ju ännu ganska länge efter kriget som en tjänst av att bli det. Jag var ju med i Jakobstad sektion då vi får göra från stan. Så vi får från finska folkskola och så lastar vi på tåget och gör i Jakobstad. Och så får vi ner till Karelska näset.
så vi lossade då vid en station som hette Botikko. Och då körde vi och då med hästar, för det var ju bara hästdraget alltid, hela sektionen. Så körde vi ut i flera dygn då för vi kom ner dit. I Simpeli började vi då krig. Inte vad du menar att du spåra ut då, i tåget? Ja, jag var med till, jag inte spåra ut, de krockade. Ja, kanske var jag. De krockade, jag var med i andra tåget som var baguette. Mm. Jag var tåget före oss som krockade. Till bara sidor i Överskulle någonstans var det. Mm. Så det var ju någon som lämnade där under. Jag minns inte vem jag var heller som dog där. Jag var ju längt på flera år som vi var på Karelskanäsi. Så han anfall i stan, så då var det ju ställningskrig hela tiden. Så. Och då var vi ju, sa han då på senare, så var vi och flyttade till Svirfronten. Så då var vi ju en par år där och vi låter någon pält och men det var ju bara ställningskrig här och så det var ju inte. Det var ju ungefär nästan som det var hem. Men jag fick ju morgonpass i allstans där jag var. Ja, var klart det, ja. Så hade vi ju till vakt och ner vid linje, så vi var ju där med infanterister. Lövgrav. Nej, det var inte mycket som stypa från kakos fast det var. Nej, det var inte mycket, det var inte många som stypa. Fast det var mycket utan. Ja. Det tredje till vi ifrån. Uppifrån. Graftungevär, ja. Vi har nog inte annan måste vara här, men det är inte till lik. Lika stocka på, men nu är det samma. Jag är bort dem till glömmare och vi. Det är det som är lägst. Ja, nu är grafton här och det är han och måste vara nå. Jag vet inte vad det ska vara det. Det måste vara med flintlås i det, det var syrigt. Det är gammalt. Ja, det är nog. Ja, det är bajonetten. Ja, det är bajonetten som är på geväret. Det är som det stuvar det med. Ja, vi har haft, jag tog det geväret haft vi i kriget. Som i det andra vi menade. Så har haft vi, jag hittar inte. Jag hittade ett gevär där som en rysastypa som har lämnat som jag hyllade. Alltså. Då vi for över Våxen så då det här så hittade jag ett där i skogen. Och det jag drog ut lås i och skådade så inte var henne, inte såg jag någon ljust i. Ja. Så inte var henne håll i. Aha. Så lade jag en patron i det och så drog jag på. Men hon kom här hård i genom. Men det har ju kunnat sluta råkot. Men tänkte jag på henne då, eller det var bara till. Så som hade jag hos Nils att hon ryser tog klockor. Och ja. Visst har vi det tog, men jag trodde han skulle vara död. Ja, han spelade som han skulle vara död. Ja. Men det var spännande för att du fick klockor. Ja, no, det var ju då vi får runda oss. Då var det ju första dagen då vi. Då vi började fara onda så då välstade vi från köket och vi gick kanske 3 kilometer som vi gick dit eller det var ju till Ghana när vi fick ju nästan kryp. Mm. Och då vi kom då så då hittade vi en lastbil då, som stod på ägget som skulle just börja fara och så hände vi hoppa upp och lavat en finska pojk och jag. Mm. Och med samma tag har jag börjat köta så att det kommit markstidsplantor framifrån. Och sprutar rakt på oss.
Det var sin gevär. Ja. Så då hoppade vi om hon får ut i Dici. Och Billa var. Och då får vi upp i skoget och börja gå efter en telefonledning. Och då gick vi då hela dagen då tills klockan var om 10-11 tog det någon gång. Hittade vi ett tält att det finna låg och sov. Så då får vi sova med finna där i tältet. Inte sa vi något heller. Kröjt 10 millar dem. Det låg vi och sov då till morgon. Och råkot med mat i varje säkert. Ja, men inte. Eftersom nabröbeta som vi haft med oss. Då började jag gå till andra dagen och så lämnade jag isväntet på vägen. Så började jag gå mot linjen då. Då jag hörde att det ska ut rysa så. Jag gav då en några kilometer så tog med jag in som gick och sökte ett vatten då som var och skulle ha till fältsöket. Då råkade vara från vårt batteri så då får jag mig ha. Och då jag kom dit till köket. Till truppen då så frågade fältan om vi har upp där. För han sa det såg då vi styr på. Då vi fulla av bilar på. Så jag sa jag ska gå och veta hur förr jag sa inte jag kommer tillbaka. Ja. Så här var tog det som man fick vara med om sig. Ja, inte var lite säkert. Nå, jag var ibland var det mer och ibland var det mindre, så jag var. Ja, men det var rädd jämt. Men jag var ju hela dagen så. Så jag brukar säga att jag såg döden för ögonen hela tiden då, vad det så jag var. Jag var så van med det så. Ja. Men vi klarade oss så vi kom till honom. Ja. Skulle ni vilja ha tillbaka den tiden? Nej. Nej, inte en dag heller. Nej. Jag var 5 år där. Vi har haft en broder som var 5. Just 5 år. Så jag var värnpliktig och vinterkriget började. Ja, jag var hemma en kortare permission. Ja, jag hinner vara hemma. Hinner vara hemma en par månader mellan vinterkriget och närhållarkriget. Ja. Så det var ju som en lilla permission. Så satt jag ett tills Rysse lagat av oss. Tack ska ni ha. Vi som intervjuade hette Josefin Sandvik och Jenna Hellström.